hej och välkommen igen, Bert Westergård. Tack så mycket. Till den tredje träffen vi har angående din klassiska musikcirkel som du brukar ha på Fyren i Norrsundet. Och som vi har fått ställa in egentligen på grund av coronapandemin som pågår. Så vi har löst det så här istället. Så att jag har bjudit in dig för att du ska berätta för mig och de som sitter och tittar om din enorma passion för klassisk musik och din kunskap. Vi har pratat om allt möjligt tidigare här och förra gången var vi mycket inne på svenska kompositörer bland annat. Nordiska. Vad ska vi fördjupa oss med idag, tänker vi? Det finns ju, jag har ju en liten önskemål. Jag har ju tänkt mycket på det. Det finns ju mycket olika sorters klassisk musik. Ja, det gör ju det. Vad börjar man egentligen? Ja, det här är ju... Som allting så utvecklas det ju. Och de första musiken som fanns, den finns ju inte noterad. Så vi vet ju egentligen inte hur musik lät för många hundra år sedan. Mm. Utan den klassiska musiken som man normalt sysslar med, den sträcker sig från 1600-talet och fram till våra dagar. Mm. Men finns det nedskriven musik före det? För jo, det gör det ju. Det finns musik upptecknad från 1200-talet. Och man har alltså, själva notskriften har ju haft inverkan på vilken musik som finns kvar. Mm. För tidigare hade man ett helt annat sätt att skriva musik. Man hade så kallade nevmer som bara angav när man skulle höja och sänka frekvensen på tonerna. Sen kom det olika system med linjer då som vi har idag. Var kom notsystemet ifrån? Var det munkarna som De har väl haft en stor del i det hela, det tror jag. Ja. Men de sysslade ju så gott som bara med kyrkomusik. Ja, just det. Men den musik som vi normalt lyssnar på nu för tiden, det är ju den som börjar med barocken då på 1600-talet. Mm. Och var urskiljer sig barocken ifrån? Den helt enkelt den anda och den typ av musik som man hade under 1600-talet. Den hade en särskild klang och det berodde på vilka instrument man hade. Och så naturligtvis på vad kompositörerna hade för intentioner. Och de som har överlevt då från barocken, det är ju framförallt Bach och Händel. Och några till, Telemann och så vidare. Mm. Men sen på 1700-talet, då kommer man in på den klassicistiska musiken. Mm. Och det är inte samma som klassiska musiken, utan det är liksom en typ av musik. Då kom man mera in på symfonier och kammarmusik av olika slag. Och vad är då kammarmusik? Ja, det är musik i lite mindre sättningar. Mm. Man kan säga att symfonimusik, det sägs av namnet, man talar om en symfoniorkester. En symfoniorkester brukar bestå av mer än 30 musiker. Upp till kanske 60. Mm. Sen kan man göra den naturligtvis ännu större, men då blir samma typ av musik. Och sen flyttar man in i kammaren. Men kammarmusik, då spelar man med ett mindre sättning. Man kanske har under 20 musiker. Ja. Ställer frågan, finns det något klassistiskt musik? Vad sa du? Ja, klassicistisk musik. Man tar till exempel Mozart. Ja. Och det spelade vi i Eine Kleine Nachtmusik förra gången. Ja. Eller förra gången. Just det. Och sen kommer man in på romantiken efter det. Ja. Och då kommer vi in på 1800-talet. Och sen finns det underavdelningar där. Man var mycket virtuos musik i början och mot mitten av 1800-talet. Sådana kompositörer som Liszt och Chopin och Paganini, sådana som var virtuoser på sina instrument. Och då kan man ju få en känsla av att de skrev musik som skulle vara så svårt så att egentligen de bara själva kunde spela den. Men
Sen hade man också det här med programmusik som ingår under den romantiska tiden. Och det var musik som skulle beskriva någonting. Okej. Okay. Ett skeende eller en särskild händelse. Till exempel Wellingtons sieg, alltså Wellingtons seger vid slaget vid bataljen. Det har Beethoven skrivit om och Tchaikovsky skrev om Napoleons intåg i Ryssland. Jag skrev den här ouvertyren 1812 som med kanoner och allt sånt där som skulle visa hur de här olika stred. Det var så kallade programmusik. Mm. Men det ingår i den romantiska delen då av 1800-talet. Sen kommer impressionisterna. Oftast då från Frankrike i slutet på 1800-talet och början på 1900-talet. Mm. Med en modernare stil. Så att det här pågår ju hela tiden. En förändring av musikens stil. Jag vet inte vad som står för dörren härnäst. Nej, just det. Coronamusik. Ja. Ja, det här är ju coronamusik. Ja, precis. Det är det vi gör nu. När du pratar om orkestras där, att man skrev för virtuoser och sånt. Hur ser en... Är det stor skillnad idag på en... Om man kollar på en symfoniorkester, på hur de viktiga rollerna är i en orkester, liksom, när man framför musiken. Liksom. Mm. För du har ju dirigenten. Liksom. Men sen är det är så många instrument och musiker. Men är det en viss hierarki? Nej. Det kan man inte säga. En symfoniorkester, om vi säger en normal symfoniorkester idag, kanske består av 10 första fioler. Mm. Och så kanske man har 8 andra fioler. Och så kanske man har 6 altfioler. Och 4-5 celli. Och 3 kontrabasar. Mm. Då stråksektionen då hamnar vi på någonstans omkring 25 personer. Sen kommer träblåsarna då med 2 flöjter, 2 bår, 2 klarinetter, 2 fagotter. Och sen kommer vi in på bläckblåset. Och då är det oftast 2-4 trumpeter, 3 tromboner. Och sen har vi slagverk, harpa och så 4 horn förstås. Det är den hela symfoniorkestern. Alla lika viktiga, såklart. Alla är lika viktiga, mer eller mindre. Det är klart att om man tittar på stämmorna för en symfoniorkester så har ju ofta vissa instrument väldigt lite att göra och andra har väldigt mycket att göra. Men de är ju ändå lika viktiga. De har ingen hierarkisk känsla för varann, utan de är lika, respekterar varann lika mycket allihopa. Och har det varit så alltid egentligen? Vet man det? Ja, det har det varit. Det vågar jag påstå. Ja. Att det skiljer så mycket i numerären, det beror ju på att första fiolerna då, som ofta har den största uppgiften att spela melodistämman, de är många därför att deras instrument är inte så röststarka. Mm. Om man skulle ha en fiol skulle den inte höras i hela det här stora orkestern. Och de skulle inte klara sig utan den som sitter i bakgrunden. Det är ju så, ofta spelar första fiolerna den viktigaste melodistämman och sen ligger kontrabasarna och ger ackompanjemanget och ettan slår ettan i takter till exempel. För även klassisk musik har ju takter, rytm alltså. Och sen brukar fiolerna understödjas av flöjterna. Och sen brukar klarinetterna ha lite egna melodiinslag också. Mm. Men hornen och trumpeterna och så, de är mera som färgklickar och understödjer det hela. Mm. Vi skulle behöva bjuda dem där hemma på någon liten musiksnutt nu, tycker jag. Ja, det kan vi göra. Har vi något rejält orkester... mässigt här nu som ändå något kan symbolisera det vi pratade om precis. Eller om inte någon virtuos kanske.
Vi kan ju ta en pianist som omväxling, det har vi inte haft förut. Vi kan ju ta till exempel Claire de Lune. Mm-hmm. Vem var det? Första stycket här, då kommer vi in på impressionisternas. Ja, Claire de Lune, vem var det? Från... Jag ser vem det är som, ja, det är Debussy som har komponerat det. Jag ser vem som har... Vilken siffra ska jag... Det är första stycket här. Första stycket. Det brukar vara ett omtyckt klassiskt stycke från... Aha. Ovanligt faktiskt. Ja. Man vågar inte tala om det. Nej. Då ska vi bara njuta av det. Här har vi då gränsen mellan romantiken och impressionismen. Okej. Okay. Så det här, kan man säga att det här då var en nyskapande under den tiden, ja. Att det var slutet och en era och... Det skedde mycket inom musiken vid sekelskiftet mellan 1800- och 1900-talet. Då kom ju Arnold Schönberg och hans lärjungar med tolvtonsmusik som de flesta människor på den tiden inte uppfattade som musik. Den var alltså så pass komplicerad så att den upplöste det normer som man hade för hur musik skulle låta. Mm. Och sen har det där fortsatt då under 1900-talet. Så de flesta 1900-talskompositörerna av klassisk musik, de är inte så uppskattade i sin samtid. Mm. Nu vet vi inte hur det var med de som fanns förr i tiden, om de var uppskattade av sin samtid. Ja, just det. Det var de kanske inte alltid. Nej, var de bara en produkt, om man säger så, för att framställa någonting? Eller var, ja, de... sen får man ju inte minst komma ihåg att det var en väldigt liten del av mänskligheten som fick tillgång till klassisk musik. Mm. Ja, du sa det. Och det är väl ganska naturligt, tänker jag, med att vi inte hade radio, tv, internet på den tiden. Nej, utan precis. Hur konsumerade man musik och så? Det pratade vi lite om. Det var ofta var ju de fina salongerna. Ja, det var det. Och det var ju ofta då det som vanligt folk fick höra, det var militärorkestrar. Mm. Som ju ofta paraderade. Just det. När de drog ut på krig och när de kom hem. Ja. Vet man ungefär när det började sprida sig på riktigt till gemene man att kunna gå på konserter? Ja, det var på 1800-talet. Framförallt på andra delen av 1800-talet. Mm. Som orkestrar av den typ som Strauss-familjen till exempel, som reste runt i hundratals, kanske tusentals städer och orter och gav konserter. Mm. Ofta utomhuskonserter, men man spelade i de salonger där det fanns utrymme. Mm. Och det var väl egentligen den första tiden som människor av vanligt folk, sådana som jag, kunde få höra på musik. Mm. Annars var det societén som hade tillgång till musik. Mm. Och det var ju så inom operan också. Det fanns inga operahus
som vanligt folk gick i, utan de första operaföreställningarna de skedde ju som regel i salonger som förstarna hade i sina slott. Okej. Fint och dyrt. Och när det gäller opera så då kommer vi också in på barocken här, att den första operan som man egentligen talar om, det var Claudio Monteverdi och hans Orfeo som kom 1607. Mm. Det var ju tidigt 1600-tal. Ja. Han satte liksom ribban för hur operor skulle låta. Och operan har ju inte ändrat sig så mycket. Det var ju Wagner då på 1800-talets mitt som ändrade förutsättningarna för hur man skriver opera. Från början var det så att operorna skrevs i nummerform. Alltså man radade upp musikstycken helt enkelt som passade in i handlingen. Och så rev man av dem där och så var det kanske talad dialog emellan eller recitativ. Alltså där man satt och spelade på en spinett eller någonting. Eller man kan säga att man bara klinkade till talet. Men när Wagner kom på 1800-talet med sina operor som skulle vara ett allkonstverk, då suddades de här gränserna ut. Då skulle det vara genomkomponerat. Det skulle inte vara någon tal eller så emellan. Och han mötte ju stort motstånd. Varför då? Ja, det var ju det är ju så med allt nytt. Du möter alltid motstånd i början. Ja, det var inte något med innehållet som var... Ja, sen var ju operorna av Wagner väldigt långa. De kunde ju vara upp till fem timmar. Och det tyckte väl många var lite för mycket. Mm. Sen krävde han stor orkester, jättestora orkestrar. Och det här tyckte väl många av hans kollegor i operavärlden inte var så särskilt klyftigt. Okej, okay. Och det kanske inte var någon höjdare att framföra det som musiker heller då, kan jag tänka mig. När du sitter i början så ansågs det ju, jag vet i Wien till exempel, där ansåg man Wagners musik vara ospelbar. Tog det lång tid. Där, så de vill inte spela Wagner. Nej, jag förstår. De här kompositörerna vi pratar om, olika, kommer de från samma skola? Om man säger så, alltså hur deras bakgrund för deras idéer och tankar. Var kommer allting ifrån från början? Ja, det var en svår fråga. Den kan inte jag svara på, men man kan säga att för musiken från 1800-talets början och kanske redan lite tidigare så har den tre metropoler som så att säga har varit drivkraft för musikens utveckling och varit kärnor. Det har varit Paris och det har varit Venedigområdet, Milano och Venedig för operamusik då i första hand. Ja. Och så har det varit i Tyskland, område kring Dresden och Leipzig. Ja. Och sen lite senare Wien. Okay. Mm. Så där har det ju uppstått lite olika kulturer med lite olika smakinriktning kan man säga på musiken. Ja, otroligt intressant hur det kommer till med musik. Ja, man kan ju undra. Men har de inspirerat varandra också? Ja, men det har de säkert gjort. Det är ju så med allting man gör, allting man hittar på, bygger ju på vad man har hört och vad man kan och vad man har för erfarenheter. Och det är klart att det går inte att leva utan att man blir påverkad av andra. Så det gäller nog i musiken i hög grad också. Mm. Men sen ska man ju vara klar över att otroligt mycket av allting som har komponerats, det spelas inte. En operakompositör kanske som till exempel Aubert i Frankrike som var väldigt betydelsefull på 1800-talet. Han komponerade över 40 operor. Hans operor spelas inte längre. Mm. Okej. Okay. Och det beror inte på att de är dåliga, det beror på att publiken orkar liksom inte smälta allting, utan
man koncentrerar sig på vissa. Det är många intryck också då. Så. Ja. Och sen när det gäller operor så är det ju så att ofta lever de på någon enstaka bravuraria eller något sånt som har blivit väldigt populär och som går in i örat eller själen på alla som lyssnar på den. Mm. Vi kan ta ett exempel. Gärna. Vi kan ta Puccini som ju är så populär nu för tiden. Hans musik räknades i början på 1900-talet som närmast som något som katten har släpat in. Så pass. Ja, det var inte... Vi hör två tyska operasångare, en Rudolf Schock och Erna Berger som sjunger ur Bohem. Okej. Okay. Inspelat på 60-70-talet skulle jag tro. Är det någon annan stil på de som sjunger operett idag mot för bara 30, 40, 50 år sedan? Är det någon annan stil på det? Ja, det var en svår fråga. Jag tror inte att det är det faktiskt. Om man ska jämföra med hur folk pratade på radio- och tv-inspelningar för 50 år sedan. Sjunger man på ett annat sätt också? Lite det jag nej, efter. Jag tror det är svårt när det gäller sång. Ja. Men jag håller med dig om talet. För lyssnar man på gamla radioinspelningar så blir man förvånad över hur annorlunda... Jo, man pratade inte riktigt som man gör till vardags utan det var ett speciellt sätt. Och... Ja, det skulle vara det. Ja. Men det där finns ju till exempel i kyrkan har det varit så att prästerna har ju pratat på ett speciellt sätt, ett mästrande, dominerande sätt. Ja. Det har inte varit en kommunikation utan det har varit en monolog, precis. Verkligen. Ja, ja fantastiskt. Men du frågade lite grann om operett också. Ja. Vad är det för skillnad på en opera och en operett? Mm. Vad är en opera? Vad är en operett? Ja, vad är en opera är ju ett sångstycke eller en, vad ska vi säga, en historia som förses med musik. Okej. Okay. Och då har man en textförfattare. När det gällde Wagner så skrev han både musiken och texten själv. Men de flesta operor har alltså en text som tonsätts av en kompositör. Och som jag sa då så brukar den vara uppdelad när det gäller en opera i kanske 20 olika sångnummer. Mm. Det är arier, det är duetter, det är kupletter, det är ensemblestycken och det är körer. Mm. Uppradade 20-tal nummer. Och det kan vara talad dialog emellan. Som i Mozarts fall till exempel. Så egentligen skulle man kalla det för operetter. För operetter var det typiskt att man har lika många sångnummer uppdelade på precis samma sätt. Men där har man större vikt vid den talade dialogen. Och sen är det ju en skillnad till. I operorna där dör man på slutet. I operetterna där är det ett gott slut. Okej. Ja, det är bra, det är sån. Ja, det kan vara bra att veta. Ska man ta med sig det när man går på. Vi kan ju ta ett stycke ur en operett. Jajamän.
Det är bra att du har med dig hela urvalet. Min favoritsopran här. Som heter Rita Streich, Rita Streck. En ryska som var verksam i Tyskland. Vi kan ta första stycket där. Ja. Det är ur läderlappen. Ja. Jag tänker så här att vi ska runda av med det här. Låten. Kan vi göra, passar väldigt bra med den här. Ja. Innan vi avrundar det så skulle jag vilja höra från dig. Om du fick välja en låt som du ska lyssna på samtidigt som du målar en tavla i skärgårdsmiljö. Då väljer jag Johann Strauss den yngres vals Nordsjöbilder. Det var svar på allt. Fantastiskt. Och så får vi avsluta med den här nu. Njuta av. Tack för idag. Tack. Die Sprache, die ich führe, die Taille, die Taille.